34,08, beräkna integralen 0,5t plus 2dt, parentes dt, från 6 till 10. Det finns två olika sätt att göra den här graf och algebraiskt då, om man säger så. Så har vi 6 till 10 där och då har vi 0,5t addera med 2. dt heter det. Så för att få integral på den här, vi måste integrera den, alltså vi måste leta efter primitiv funktion. Så har vi f av x egentligen där, så har vi 0,5t addera med 2. Så vi ska leta efter en primitiv funktion. Och då har vi 0,5t upphöjt till 2, adderar vi den här gången, dividerar med 2, adderar med 2t. Plus c egentligen, men vi har ändå den här. Ja, vi har visat förut att det är ingen betydelse om vi har under och undre eller övre integrationsgräns. Så vi har egentligen nu är det primitiv funktion 10, subtraherat primitiv funktion 6. Så primitiv funktion 10, så har vi, den här är 0,25 nu då, om man säger så. Så 0,25 är t. Så 10 upphöjt till 2. Subtraherar med, är plus. 2 multiplicerar med 10, subtraherar med. Så gör jag ju 0,25. Multiplicerar med 6 upphöjt till 2. Addera med 2 multiplicerar med 6. Och den här är 25. Addera med 20. Subtraherar med 36 dividerar med 4 är 9. Addera med 12. Sorry, 45 subtraherar med 21. Så har vi 24. Så har vi svaret här, 24. Och sen den andra är grafisk. Vi kan titta grafiskt här. Så har vi exit där. Så har vi 0,5x addera med 2. Så draw där. Ni ser där. Kanske jag kan zoom out då så att det blir mindre. Så. Då är det okej. Det klarar vi med oss med den. Det klarar vi oss med den. Så har vi G-solv F5, F6, F3. Då tar vi från 6 till 10. Och det ska vara 24 som vi fick där nu då. Som ni ser här uppe, 24. Så det finns två. Och det är den som vi, varför de har gjort det här nu då och varför jag ville göra det algebraiskt. Därför nästa avsnitt tror jag handlar mest om integralberäkning med primitiv funktion. Alltså algebraiskt, inte grafiskt. Men ni kan göra grafiskt också för att testa eller kontrollera om ni har gjort det rätt. Okej? Okay?